gärna. Visst Vilma? Det blåser lite och så. Men vi ska köra några enkla inkallningsövningar här på isen. Det är inget folk ditåt och inget folk ditåt. Vi ska börja med ett kort avstånd. Visst? Vilma, sitt. Sitt. Stanna. Hit. Sitt. Hit. Vad funderar du på? Du ska vicka på huvudet och klappa händerna. Vad ska vi nu göra? Vippo. Du tycker om att klappa händerna? Ja, det är så himla roligt. Visst? Vill du ha godis? Ska du klappa mer händer? Varför det? Okej. Vilma, klappa. Gud, jag får inte fram någon godis till dig. Kolla då. Här. Varsågod. Stanna. Där borta sitter en liten fisk. Ska se om det går att zooma in henne. Hit! Hon kommer springande. Duktig! Bra Vilma! Kom Vilma! Ska vi se om hon följer med mig ut i snön. Nej, hon går runt. Hej! Hejsan! Hej, min lilla vän.